Idag ska vi göra en ny sån här challenge som heter jag ska bara få dricka läsk idag. Jag inte kommer vara törstig hela tiden. Så kommer jag också att jag ska ta en läsk varje timme. En helt ny läsk varje timme. Nu är klockan typ 9:30 på morgonen och vi är på väg med min kickboxning. Okej, så nu är vi framme vid thaiboxningen. Efter det ska vi börja läsk-challengen. Okej, så jag precis kört klart min träning. Det var jobbigt, måste jag säga. Okej, klockan är runt 11, så jag ska ta min första läsk nu. Så grejen med den här challengen är att jag ska ta en ny läsk varje timme. Och jag får alltså inte äta någon mat eller något. Den här håller på ända tills klockan 12. Ja. Okej, så jag började med att köpa en Coca-Cola 25 centiliter. Nu öppnar jag den första läsken och det är den första dagen. 14 läskar kanske. Det är en för varje timme och det är 12 timmar kvar. Okej, så nu är vi på väg läsk som har väldigt mycket olika läsksorter. Så vi ska se om vi kan hitta något roligt och något gott att dricka. Så jag ska välja ut 12 olika läskar. Så nu kör vi. Rätt som vi väljer nu kommer bli en överraskning, så ni kommer få se sen i videon. När jag var här fick jag en idé till en ny typ av video. Om ni vill så kan vi göra äta bara Marabou en hel dag. Lämna en kommentar om ni vill se det. Här är min påse full med massa olika läskar. Och pappa, du tar det. Starta bilen, pappa. Det är fett kallt, jag måste ha rum för mig. Okej, så som ni ser där är klockan 12:09. Jag ska köra min andra läsk för dem. Jag har aldrig testat den här. Jag är väldigt stor fan av Coca-Cola. Men det här är vanilla. Man känner såhär kolasmaken i början, men sen blir det bara... Pappa, testa. Gillar du den? Mm. Fast det är lite eftersmaken, du kan ta den om du vill. Okej, jag måste komma igång mitt på dagen nu för att få lite energier. Så vi tar en annan. Jag tar... Okej, jag fick Capri Sun. Det här är inte riktigt en läsk, men det här är ju på andra sidan bara en bonusgrej. Så här ser den ut. Det är granatäpple och cherry. Den är så god. Åh, oh, nej, det var inget. Åh, oh, helvete. Okej, så vi har lite grejer vi ska göra idag. Så ni får se när vi åker hem nu. Som ni ser så är klockan 12:03. Jag har fixat min lunch här. Sen så har jag två sån här Fox... läskare som ni kan se. Så, vänta. Okej, som ni vet så har Ludvig en challenge där han bara dricker läsk och inte käkar eller någonting. Jag får käka, men jag vill också testa lite min läsk, för det är liksom läskigt. Fizz och Ice Tea Mango. Jävlar, Nars Mario. Det här är någon Let's Feast Limited Edition. Ja, den var jävligt söt. Okej, här är min opinion på hur det här smakar. Den här, den är jävligt söt och den smakar liksom strawberry. Mig i alla fall, då gillar jag lite mer så tropiska smaker. Som mango. För tillfället så är inte Ludvig hemma. Men när han kommer hem så ska vi göra en Q&A. Klockan är 13:07. Nu har jag och min pappa kört straffar i runt 50 minuter tror jag. Det känns inte alls bra för jag hade fett ont i magen. Jag är fett hungrig. Tänk er själva, vi har tränat thaiboxning och spelat fotboll. Och sen har jag inte fått i mig någonting. Jag har inte fått frukost heller, så jag är fett hungrig. Men nu är jag redo för min nästa läsk. Det är Fanta Chocolate heter den. Det är lemon och elderflower. Så vi testar den. Vi går till bilen för det är iskallt här ute. Det var ganska god. Jag vet inte riktigt vad jag smakar.
drack den här fick jag känslan av rengöringsmedel. Smakar kanske du fattar vad jag menar. Det smakar lite som rengöringsmedel luktar. Jag tror att jag inte står still med en sekund när man är ute. Vi ses om en timme då. Nu är klockan 14.16 som ni ser här. Jag spelar lite, min kompis gick inte så åt så jag kör själv. Jag har satt igång screencord så att ni kan se. Jag har inte spelat CSGO, en komp på Inferno, vilket är den mappen jag inte kan. Ni såg inte det där. Åh, har vi 2-1 skott? Okej, nu testar vi den här läskan. Jag har aldrig druckit den här. Det är Fanta Dark Mystery Blood Orange. What the f... Oh. Fan, rysningar av den där. Oh. Smaka. Vad skitäckligt! Ta en klunk till. Nej! Vad svinäckligt, babi! Jag kommer spy! Kolla, skin jag köpte. Eller jag tradade upp det till det. Kolla, det är fint, eller hur? Sådär, jag fick nyss 2 kills. En klunk till, sen ses vi om en timme. Nu ska vi göra en jävligt nice FAQ. Ni kommer att få se, för det är en ganska rolig idé. Nu är klockan 16.10. Jag är extremt hungrig. Och Hugo sitter och retar mig. Familjen ska äta fika. Och jag tror de köpte 5 donuts för att reta mig. För jag får inte äta en donut. Fortsätt systematiken och tar en läsk varje timme. Okej. Okay. Den där är dammig. Mm. Den är svingod. Den här är klassisk. Den där får en... 9 utav 10. Den här får också 9 utav 10. 5 utav 10. Aj, vad det gör alltså. Vi ses om en timme när vi kör Q&A. Karamellsmak. Okej, så nu... Nu är klockan strax 5 och jag ska ta min... Trocka. Trocadero. Det borde jag tror jag ser. Och Portello. Den ska ha karamelliserad smak. Helt okej faktiskt. Det var ganska god. Nu ska vi reakta på ett Q&A. Och vi ska inte bara reakta. Det vi ska göra är... Göra. Åh! Fuck vad ont det där gjorde! Gjorde ont i... Lite ont i det. Nu ska vi titta på Q&A som vi spelade för ungefär exakt 3 år sedan. Så vi ska också kolla på vilka svar vi ger då och vilka svar vi ger nu. Tjena allesammans och välkomna till Crash Bros Gaming. Jag flummar 10 000. Yippie! Alltså det är liksom så himla kul att vi har fått det. Jävlar liksom... vilken mustig tänder. Wow! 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 Såklart måste vi göra en Q&A eftersom att vi har lovat det. Så jag tycker vi kör igång med första frågan. Vi har fått in över 500 frågor så vi kommer tyvärr inte hinna svara på alla. Hjälp mig, vi kanske kommer göra en till. Alla frågor om Pokémon. Vänta, kolla. Vi kanske kommer göra en till. Stupid! Pokémon. Hur gamla är ni? Jag är 11. Jag är 9. Jag är 12 och han är 14. 15. Du var 14 så tar jag lite massa. Jag är 14 och 9 månader. Vilken stad bor ni i? Stockholm. Ja, det är samma. Då gick det helt okej för henne först. Då fick jag bra. Vilken liksom, stress man får av att kolla på mig. Det här är för fan One Epic Nights låt. Det har jag väl! Det gick ganska segt i början, men det var liksom kul. Och sen så gjorde vi en Pokémon Go-video. Den fick 800 visningar första gången. Vad gjorde vi ditt hårdys? Våra andra videos fick kanske 200. Och sen liksom nästa dag var det 2000 och sen nästa 4000. Så vi bara, shit! Vi måste spela in en ny video. Shit! Vad gör jag? Du sitter och matchar med tossarna. Nej, hur kom ni på namnet Crash Brothers? Vi kom på det eftersom att vi skulle heta Smash Brothers först. Det lät så bra liksom. För det fanns också ett spel som heter Super Smash Brothers. Super Smash Brothers. Men det finns ju Crash Bandicoot. Ja, så man söker på Smash Brothers. Bandicoot. Ja, här! Den här kan ändras.
Min favoritmat är antingen pasta carbonara, köttfärssås och spaghetti. Spaghetti! Chicken cashew nut eller... Oj, jag sa inte sushi. Ja, det är sån här plus. Du måste lägga till makaroner och köttbullar. Jämfört. Next! Vänta, fick vi olika? Nej, båda. Ja. Nej, nu dricker vi cola, tror jag. Nej, nu dricker jag Pepsi, du cola. Jag tror jag vet. Vad har lite du dricker? Den här är Pepsi. Och den här är Coca-Cola. Du var sämst! Den här är Coca-Cola. Och den här är Pepsi. Ah, du var sämst! Vilka länder har ni varit i? Mamma! Vilka länder har jag varit i? Aj, kolla, jag frågar morsan där också. Jag har varit ungefär 19 länder. Favoritland? USA. Favoritlandet för mig är USA. Det är väldigt alltså, så här coolt där. Ja. Och sen, senast vi var där så hyrde vi bil och åkte runt i hela USA. Nej, det är USA och Italien. Jag vet inte, det var jävligt soft i Italien också. Fotboll. Paddel. Innebandy. Åh, helsike. Ta en boxning nu. Innebandy, fotboll, gymnastik. Du går på fotboll där! Nej, det var trean va? Ja, jo, jag gick på fotboll då. Jag går på thai-boxning, jiu-jitsu och innebandy. Men det läskigaste ni gjort? Jag går på The House of... Ja, The House. The House, tror jag heter. Åh, fy fan, sa jag på riktigt att det var det läskigaste jag gjort? Vad The House? Nej, det är den här grejen. Har jag kollat på det tidigare? Kan ni göra en setup så? Nej, det ska vi göra setup då. Och vi går igenom listan på kommentaren. Audi! Och sen här har vi våran inspelnings... Förlåt! Den här är då våran... Våran dator. Kom. Åh nej, den där datorn är trash. Här är då datorn. Nej, jag saknar fan det är lite dammig. Det är en Lenovo Y700. Vad kunde du aldrig? Den funkar liksom bra. Den lyser en kort. Och sen jag vet att våra sladdrag är helt för jävlig, men... Ni hörlurar. Varför ligger mina hörlurar nere i källan? Oj! Jättemikrofonen. Nej. Det är en ukulele! Jag gillar så mycket Battlefront. Det finns en. Mest på The Real Comic Book Gamer. För att de kör mycket Battlefront. Eller jo, jag tittar så engelska. Jag tittar ganska mycket på typ Jelly Ukulele. Om vi svarar på den nu då. Du först. Night Blue. Mm. Jag kollar typ bara på en youtuber och det är för fan mustiga jävla fucking Mauri. Riktig legend. Mauri. Mustiga Mauri upp dem. Ja! Alltså jag har säkert kollat på alla hans videos 3 gånger. Alltså jävla bra människa. Vänta, vad ord. Nej, lägg den där igen. Har du fortfarande i dig? Aj! Vem är det som filmar det? De random killar utanför bröstet. Nej, fan. Men jag fel. Dra av dig bussan. Pappa. Ey, du har samma tröja! Åh, vilken jävla lök, han har haft samma tre i 5 år. 3 år. Oh, shit, woop, dunk. Vad är det konstigaste ni har drömt? Jag trodde pappa var en dum professor som spär med robotbjörn. Kan hoppa igen med sånt här litet mikrofon. Det är det konstigaste. Vet du vad han sa? Det var lite igen en gång. Ni får ju självmordstanka till mig på video. Hej Pelle! Lana Frankenstein! Nu ses vi om ungefär en timme då vi ska, i alla fall den här lilla kjurdan, ska damma en till läsk. Okej, så nu ska jag och pappa gymma och vi ska ta en pickup för att jag behöver lite mer energi eftersom vi har tränat ganska mycket i förhållande med att jag inte ätit någonting. Så jag behöver lite mer energi så det får räknas som min läsk nu. Jättegod. Jag glömde bort att man behöver skaka. Så man fick till inte filma där inne. Så vi har varit nog gymmat inte alls länge, men bara 20 minuter. Men nu ska vi hem och ta nästa läsk. Klockan är runt 8. Och eftersom du håller på att bli de sista läskarna så ska vi gå till Hemköp där borta. Och köpa lite läsk. Jag ska köpa en som är god till mig. För liksom, jag har inte fått något att äta. Och jag vill ha något som är god och uppfriskande. Och en som är lite mindre god till Hugo. Så kanske typ en slow cow eller något.
Okej, så eftersom jag kommer vara extremt hungrig efter klockan 12, så då ska jag äta vitlöksbröd. Den här ska vi ta till Hugo. Blod, apelsin, samparaliso. 8:e läsken, eller vad det är för idag. Kall och god. Kola är alltid gott. Vi ses om en timme hemma hos oss. Det är läsk. Uppurkant. Vad är det som är jag? Wow! Wow! Jag menar varför jag fick fett här. Klockan är 9, vi borde egentligen. Men jag och Hugo fick inte redan köra en varsin gang, eller en gangbis match. Men under tiden ska vi ta en varsin läsk och jag tar den här. Mountain Dew. Cola vanilj. Jag känner mig ganska trött. Jag har lite ont i magen för jag har inte fått i mig någonting. Jag är glad för jag älskar läsk. Jag kommer inte ha några tänder efter det här. Puckon jag drack, den har innehållit så mycket mer energi än något av allt det här andra. Så den hjälpte jag så mycket. Yay. Du slår genom att spamma på den här. Kolla, man gör så här. Du är mål. Jag är killen med fucking hamburgare på huvudet. Jag är miljardär med vingar. Nej, du knockade mig. Nu knockade jag dig. Du slår på mig. Du drog upp mig. You go down. Vad fan? Ja, eller så gör man sådär. Sepp. Jag kommer till dig. Eller så gör man. Du måste ju hålla i. Fan. Kolla så här. Vi ses vid klockan 10 när vi kör näst sista läsken. Klockan är 11. Dags för sista läsken. Kom igen. Vad är det här? Vad är det för läsk? Jag vill vara udda när smakar det. Pappa kommer troligen väcka mig vid 12 för jag är skithungrig nu. Och jag behöver verkligen mat. Och efter 12 får jag äta. Så vi ses sen. Precis lagit om till 12. Du har klarat challengen. Ja. Fan. I skolan imorgon. Så det var ganska tungt att göra den här challengen idag. För jag kommer fett hungrig imorgon. Jag gav typ 8 mackor i frukost. Det jag tycker har gått bra är att det har varit väldigt mycket goda drycker. Och jag har ändå inte haft för mycket mental breakdown. Det som har gått dåligt är att jag är fett hungrig. När vi var på den där affären som heter Bon Bon, shoutout den, de har jättemycket godis och dricker olika sorters Marabou, förstår ni? Ska vi äta bara Marabou en hel dag? Som den här, äter en ny Marabou-choklad varje timme. Om ni vill se det, lämna en like. Godnatt. Vi ses. Ha det bra.